Högt ovanför Klarakvarteren i centrala Stockholm bor klockungen och miljardären Philip Thysander i Sveriges dyraste våning. Den kostade honom 104,5 miljoner kronor, men då ingick också en 15 meter lång inomhuspool. Här bakom mig på Tulegatan i Sundbyberg, i huset här bakom på fjärde våningen, bodde Philip Thysander fram till 2014 på 41 kvadratmeter. Idag har han blivit miljardär på sitt klockmärke Daniel Wellington och bor i en våning på 418 kvadratmeter. Jag är självlärd genom olika liksom, företag som jag har drivit, men det har liksom alltid handlat om design. De två senaste åren har Thysanders bolag gjort vinster på 2,5 miljoner kronor varje dag. Och idag har han ett eget kapital i sitt ägarbolag på 2 miljarder kronor. Nu lever 33-åringen lyxliv, kör Bentley SUV som kostar 2,5 miljoner kronor och lyxvåningen kostade drygt 104 miljoner. Bostaden ligger högst upp i Scandic Continentals byggnad vid centralstationen i Stockholm. Och här finns vinterträdgård, bastu, jacuzzi-rum och en 15 meter lång pool. Bara vattnet i poolen väger drygt 70 ton. Hemligheten bakom Philip Thysanders ekonomiska framgångar är flera. Timing, tygbandet som också kallas NATO-band och låga produktionskostnader i Kina. I de kinesiska klockfabrikerna är förhållandena tuffa. Enligt en egen utredning från Thysanders bolag arbetar de anställda för långa arbetspass, saknar försäkringar och kontrollen av underleverantörer har brister. Philip Thysander har varit en pionjär inom så kallad influencer marketing. Det betyder att han låter betydelsefulla personer på sociala medier göra reklam för hans klockor. Thysander fick till och med systrarna Kylie och Kendall Jenner att göra reklam för klockorna. Tillsammans har de över 200 miljoner följare på Instagram och får mångmiljonbelopp för sina sponsrade inlägg. Att jag tror att jag har fingertoppskänsla för att hitta saker som den breda massan är beredd att betala pengar för. Liksom.